Jag bodde i London ett tag under en tid när Sen kväll med Loki. Och då var, hade jag en kompis som åkte, som var i London ibland, så brukade jag be honom banda det. Och så kollade jag på det när jag, i London på VHS. På VHS för den tiden. Jag ville så gärna göra det du gjorde. Jaha, där. Det var liksom en, det var hade en stor påverkan på mig. Okej, vad kul att höra. Men det var den tiden också när man gick runt och skulle säga, vem kan härma Don Beckman bäst? Mm. Alla gjorde ju, hade ju sin egen Don Beckman. Så här. Dan betyder mortel. Jag var inte beredd där. Vi får ta om det här för att ni får säga börja dagen. Ni kan inte låta mig bara sätta igång på egen hand. Dan Beckman började ju med en... jag hade regisserat en show för tv som Dan Backman då på Svenska Dagbladet skrev ner. Något fruktansvärt. Och han skrev att jag var obegåvad och inkompetent. Och alltså han, jag tyckte det var lite personangrepp i den där recensionen på ett ganska obehagligt sätt. Och du har egna barn? Ja, jag är så gott som. Jag har tre aborter bakom mig så jag har ett huvud. Och då växte det fram i mig en figur som jag tyckte var ganska komisk. Som blev någon slags wannabe-konstnär och ändå kulturreporter och finkultur. Och som hade enormt dålig självinsikt om hur dålig han själv var. Har du inga barnfilmer här? Jag har ett barn och jag som ska se en film. Ha! Du hade ju Bergman här! Den tar jag ju. Varför sa du inte det? Den tar jag. Det blev som en sån här, målade upp en figur som jag tyckte att Dan Backman var. Och det kallade, och så satte jag dit två prickar då och tänkte, nu är det Dan Beckman istället. Den ultimata... då jag kände, nu är jag helt nöjd. Det var så här, Melodifestival i Globen, den här stora internationella. Då hade han, Dan Backman, kommit dit och fick en namnskylt, sån här presslägg. Då hade han råkat skriva Dan Beckman på. Så han, och han sa, det står ju Beckman här. Ja, men heter du inte det? Nej, Backman. Och då sa han, men ska du vara här i tre dagar så måste du ha den här Beckman-skylten. Så han gick runt med den i tre dagar. Så det var den ultimata... Där kom hem den. Sen kände jag, nu lägger jag ner det här. Nu har de fått äta upp det.